Ja, så här såg det ut. Dröback. Då kommer vi här uppe. Över så. Höll oss lite här. Sen ska vi se här. Så. Nej, så kom vi på. Och så gick vi så. Här gick vi jättebra in här. Den här tog strömmen oss och bara skickade oss ut dit. Där stod vi helt still. Sen så kortslag och så åkte vi. Nej, jag vet inte hur det var. Det var jävligt krångligt i alla fall.